Vi kan med att ta väl vart målskytt under 15, Sara Börjesson.
Sen accepterar att ta lika målskytt nummer 15, Emelie Augustsson. Jättekul att det är min målskytt med 15, Sara Börjesson. Vi ser att det är ett gammalt skytt. Nej, men det är ett gammalt skytt. Kommer att ta lagets Emelie Augustsson. Yeah.
Sara Larissa Olsson.
nummer 16-15 mot 21, Emilia Fogeré. Yeah,
in Malvik nummer 15, Malin Andersson.
så kom han med den här ämnen. Nummer 19, Emil Schmidinge. Yeah, but I don't know.
Yes, and hello there, ladies and gentlemen. Thank you.
Det är Emily Åkesson. Vi ska dela ut priser efter matchen också. Efter att ha tackat för andra ska vi dela ut pris till en spelare i de bägge lagen för extra fina insatser. Så vi ber de bägge lagen ställa upp för en liten line-up så ska vi dela pris till en spelare. I de bägge lagen för extra fina insatser. Matchen slutar alltså 20 lika. Gästande kroppskultur går det pris till nummer 5, Emma Petersson. Och i hemmalaget kära året nummer 3, Amanda Borgström. Vi tackar båda lagen, vi önskar lycka till i fortsättningen. Vi önskar lycka till till kära Sarrar som spelar 17.